Det enklaste sättet att göra rubriker och numrerade rubriker är att använda en färdig definierad rubrikstil som vi sedan editerar så att vi får en stil som vi själva vill ha. Jag börjar med att aktivera huvudrubriken och väljer Heading 1. Gå till nästa rubrik och här är det frågan om en heading 2, en första underrubrik. Här har vi huvudrubriken och en första underrubrik. Och till den ska vi ha ytterligare en underrubrik på en nivå 2. Och den här vill jag att ska vara rubrik 3. Och väljer då från listan rubrik 3 här eller här. Nu har vi alltså tre olika stilar. Vi kanske inte vill ha den färgade med någon viss färg, utan det ska vara svart och samma font kanske som huvudtexten. Så jag börjar med att editera huvudrubriken. På motsvarande sätt som i normalstilen så klickar jag någonstans inne i den första rubriken, alltså huvudrubriken, och går hit i stillistningen och klickar på drop-down-pilen och väljer Modify. Här kan jag då genast se att det är en blå färg som jag använder här och väljer då svart eller automatic i det här fallet. Om jag vill att fonten ska vara densamma som brödtexten eller den löpande texten så väljer jag fontens namn här. Och sen klickar vi OK. Nu ser vi att fonten har ändrats så att det är Times New Roman och den är svart. I övrigt samma storlek som den var. Nu ska vi ytterligare se till att den här stilen blir numrerad. Det vill säga, då behöver jag bara gå upp hit till den här lilla ikonen för multilevel list. Inte den här vanliga numrerade listknappen utan den bredvid. Och så väljer jag den här, fast den ser komplex ut. Så klickar jag på den. Och vad ser vi då? Jo, att då får automatiskt också heading 2 och 3 numreringar. Och vi kan ändra det så att den här sista stilen inte ska ha en numrering. Nu har vi gjort det här manuellt, så nu ska vi gå och uppdatera den här stilen så att den motsvarar den här sista ändringen av numrering. Så jag går hit till stillistningen, klickar på drop-down-menyn och så klickar jag här Update Heading 1 to Match Selection. Så nu om vi skulle klicka på Normal märker vi att den går tillbaka till den normala stilen och om jag klickar nu på heading 1 så blir det en etta framför automatiskt. Och om vi går ner och tittar, här kan vi bestämma att vi har en ny huvudrubrik. Så då klickar jag igen på heading 1 så får den automatiskt en 2. Och här har vi kanske en underrubrik och så klickar jag på heading 2 så får den automatiskt rätt 2.1. Nu ska vi ytterligare ta bort numreringen då för rubrikstilen 3. Så på motsvarande sätt som i huvudrubrikstil 1 så räcker det med att jag sätter muskursorn att blinka i den här stilen. Och så klickar jag bort. Ni ser att den är aktiverad. Trots att vi klickar där så är den här aktiverad. Så jag klickar helt enkelt bort numrering av den här stilen. Och då försvann den härifrån. Och till sist gör jag alltså en uppdatering av den här stilen 3. Och klickar alltså här på Update Heading 3 to Match Selection. Och om vi testar den här stilen här på nästa rubrik. Vi ska se, vi kan fast ha det där som en rubrik stil 3. Så klickar jag här Heading 3. Och den blir fint onumrerad där.
Det som vi ännu alltså ska göra så är att vi tar och tar bort färgsättningen på den här stilen heading 2 eller heading 2. Så jag går och ändrar via modify och tar bort färgen. Och på motsvarande sätt också den tredje rubrikstilen. Modify och ta bort blå. OK. Så. Nu har vi alltså tre rubrikstilar i en hierarkisk nivå. Huvudrubrik, underrubrik och en andra underrubrik.